Vamos a ver qué holland, ¿no? Bien, vamos aquí. Vamos a estirar. Vamos por un lado, vamos por otro. Rulla baklänges, upp, stretcha. Upp, där. Stretcha lite grann på ena hållet och andra hållet. Där ja, ut. Stretchar vi där, stretchar vi där. Bra gutta. Super. Bien. Bien, hacemos la voltereta. Nos ponemos en las rodillas, sacamos una, sacamos otra. Otra. Ok, chapeau. Bien. Encore bien. Y el man. Där kommer vi upp och så där och så där. Bra gutta. Ahora hacemos una voltereta con el salto. Nos levantamos y hacemos eso y eso. Lite kast framåt, rulla. Kasta och så upp. Kom igen, kör vi. Där och så upp, pop, pop. Bra, och så ett litet kast framåt. Där ja. För para eso también es importante la concentración, preparación y creer en sí mismo. Aquí quitamos el miedo. También si tenemos algún problema con algo, superamos. Här som man säger, lite grann i förhållande till det jag pratade om tidigare i morse. Här tränar vi även liksom koncentration, kommer förbi. Om vi är lite rädda för någonting, att vi tar det förbi den där lilla rädseltröskeln och genomför det. It's important to go back. Fart, sätt fart, bara sätt fart, sätt fart. Kom, där ja. Sätt fart, sätt fart, sätt fart. Kom med fart. Där ja. Bra, super. Ahora hacemos esto. Uy. You do, I give the... Ti uradi, ja ću da ti uzmem noge. Podigni se gore u stoj i onda ću te pustim. Opa! Ne, ne, morate uhvatiti gore. Podigni se na ruke i izvuci. Ajmo. Spusti glavu. Ok. Es importante ayudar también. Sí. Porque de vez en cuando, si no están seguros y tal, ayudarles que esto puedan hacer. Det är som man säger, det är som med all gymnastik, att man kan behöva hjälpa till för att de ska hålla kraft, att de vågar, att man vågar ta sig förbi steget. Varsågod, han har hjälpt dig, han stöttar dig. Där ja. Super, bravo. Super, bravo. Super. Du tog dig förbi över rädseltröskeln, du har gjort det. Härligt. Ahora, ahora nos ponemos aquí los tres. Ja. Alla tre varsin del. En på vardera sida om Dejan. Jag står i den medio. Ja. Petter, mycket där. Ta samma sak, samma sak som Dejan. El está aquí. Y el otro está aquí. Samma som honom. Estamos en esa posición. Samma position. Siempre que está en el medio, se gira por debajo, otro salta, se gira. Siempre que viene el medio, hace giro, otro salta dentro. Okej. Okay. Så förstår han, han rullar ditåt och du ska hoppa över honom och landa på honom. Och så rullar du ut på han och då ska du hoppa över den som kommer. Så det, vi ska rulla under och hoppa över. Okej. Okay. Okej. Okay. I go here. Okej, okay, go. Oba. Jump, jump. Oh, go, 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 go. Hopp. Rulla, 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 rulla. Jump, kom. Fortsätt. Och så kommer du. Hopp. Där ja, så kommer nästa. Så ja. Go, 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 go.
You. Okay. Esto es importante saltar un poco antes. No esperar que yo me. Som man säger, det är viktigt att man hoppar lite innan så hänger i luften när den andra rullar under. Är ni varma? Una vez más. Nej, vamos, está bien. No. Vamos mal de tiempo. Uno aquí. Aquí. Tú dos. Lite längre fram. Yo hago la voltereta. Él salta encima mía. Han gör kullerbytta, du hoppar över honom. Och så kommer rullar du kullerbytta. Skočiš to rašeljeno nogama da ne preskočiš. Dobro. Samo pazi kako ja se spuštam, tako ideš preko mene. Dođeš u sredinu, ideš tamo. Ok? Idemo. Hajmo. Så kommer du där, rulla. Och så kommer du över där. Kom. Bien. Bravo. Вот. Cirkus Peric. No ha sido difícil. Ha sido divertido. También con estos ejercicios estamos empezando a tocar el tema lo que luego vamos a, sí. Okay. A tocar una vez más de extremos. Bien, sí. De piensa que no tenemos demasiado tiempo hoy, solo tenemos una hora. Entonces no te alargas demasiado. Así. Det är, som man säger, övningarna här är hela tiden tänkta på målvaktsspelet. Det är liksom inte bara att vi ska bli gymnaster, utan det är vad som kommer att ske i målet. Rörligheten, stabiliteten, de här biten. Cogemos los balones, traemos aquí. Bolla, och så går vi ner till kanten. Vi tar med oss bollarna. Är det varma, gutter? Ja. Målvakten, för att det är för stor vinkel. Och om vi vill att kantspelarna ska skjuta, så är det ingen bra lösning att vi bjuder in på det sättet. Tvärtom. Entonces, siempre juntos. Apoyo a la izquierda. Pase, coro y cierro. Det jag vill mena på att han vill hellre att man öppnar på kanten. Ger möjligheten att passa ut, att jag vet att bollen kommer hamna där. Försvarsspelaren tyngden på rätt ben och med maximal fart ut för como att último, med en liten vinkel. Y como último, no se permite que entre tú y yo hagamos comunicación que una vez yo cierro, otra vez dejo y que no digamos al portero. No se pueden hacer combinaciones individuales y no sin hablar con portero. Och det som man säger också, det är väldigt viktigt också att man inte som försvarsspelare, vi två här, står och snackar. Ja, men nästa gång släpper jag den, nästa gång släpper vi där. Utan att vara överens med målvakten. Det är han som ska bestämma om man vill ha kant eller genombrott. Så det kan inte vara så att försvarsspelare, du nästa gång så kommer in och hjälper och släpp kanten. Förbjudet. Enligt hans mening att de två gör upp utan att kommunicera med målvakten. Espero que...